Du har gått från KMA-samordnare till arbetsledare i produktion. Vad fick du att vilja ta det steget? Jag kände väl att det roligaste momentet när jag jobbade som KMA-samordnare var just att få IT i produktion och få vara på byggarbetsplatserna och titta hur allting fungerade. Hur gick du tillväga rent praktiskt att byta? Jag tog kontakt med min dåvarande chef efter semestern. Och sa till henne att jag vill göra det här bytet. Och det var även någonting vi hade pratat om tidigare. Så efter det så började vi titta på lämpliga RN och projekt. Så kom vi överens om att det var hit i Torpadressen jag skulle. Vad är det bästa med att vara ute i produktion på heltid? Jag får nu säga att det är variationen. Att jag kan få vite några timmar en dag för att sen sitta inne på kontoret och jobba med teoretiska grejer. Och vad är dina mål nu framöver? Ja, nu är det väl att försöka utvecklas och bli en så bra arbetsledare som möjligt. Vara ute så mycket jag kan och få lära mig det praktiska och så. Och vilket skulle vara ditt drömprojekt att jobba i? Jag vet inte. Just nu tycker jag väl att det här är det bästa. Jag får säga Torpadressen just nu.